Börsen är glad och vi är ännu gladare här i studion samtidigt som vi funderar på om Nvidias rapport verkligen är börsens fortsatta uppgångsfrälsare, ett ord som Jesper myntade här i morse. Och vad tror vi egentligen om 2026? Ja, det ska vi prata om idag. Varmt välkommen till torsdagens börslunch. Så är det, och med oss idag har vi Maria Landemo, seniorstrateg på Danske Bank, och Jonas Andersson som är investeringschef ABG Private Banking. Välkomna båda två. Vilken dag? Tack. Ja, verkligen. Finns så mycket att prata om. Vilken lättnad. Vi ska prata mycket mer om Nvidia senare och hur det påverkar börserna, men spontant, vad är det här som vi andas ut? Är det förnyad kraft för tomterallet nu? Kan vi... Men jag tycker så här, man kan ju andas ut lite grann idag, men sen så tänker jag, alltså det var ingen överraskning tycker jag att Nvidias rapport var stark. För att vi har ju sett vad de andra techjättarna som är Nvidias största kunder har sagt. De har ju sagt att de ska investera ännu mer än vad man sagt tidigare, så att investeringsplanerna skruvas ju bara upp. Så att det går bra för Nvidia det här kvartalet var inte så oväntat. Prognosen för nästa säger ju inte heller så mycket om de här långsiktiga frågetecknen kring jätteinvesteringar. Kan man räkna hem dem? Livslängd på chip, korsinvesteringar mellan bolag. Ja. Det har ju inte rätts ut. Vad säger du, Jonas? Jag håller med. Det kortsiktigt lättnad, absolut. Så det hjälper ju till här inför tomterallyt. Jag tror Japan var väl upp 3% någonting. Ja. Vi öppnade upp lite mer, men nu var vi väl upp strax under procenten. Lite besvikelse, jag ville ha ordentligt fräs idag. Men fräs får vi i Cloetta som stiger 6% efter att Handelsbanken inlett en analys då med köp där man även tror då på en höjd utdelning. Sen så har Asmodee rapporterat den aktien rör sig ner lite idag på den här glada börsdagen. Man har en 23% organisk tillväxt och där är då dragloket distributionen av andra spel. Jag tänker mig till exempel Pokémon-kort. Marginalen var ner lite jämfört med förra året. Det är väl ändå lite hopp om livet att fysiska spel och sånt där kommer tillbaka på agendan. Pokémon-kort. Ja, men liksom de här brädspelen. Är inte liksom ett styrketecken för samhället? Att vi liksom jag gillar ju analoga grejer faktiskt. Jag håller med. Jag är beredd att för en gång skulle hålla med dig den här frågan. Munters är också de upp 6% och finska Wärtsilä är upp över 8%. Anledningen till detta stavas ju AI-hype och Nvidia eftersom de kom in med en rapport som överträffade förväntningarna igår. Aktien den stiger 5% då i efterhanden. Och då ska vi väl ändå komma ihåg att den också gick 3% igår under dagen. Så att 8% totalt om jag räknar rätt med mina 3 plus 5. Men man kanske ska vara lite försiktig i AI-namnen på börsen ändå. Det tyckte i alla fall TIN Fonders Carl Armfelt. Det finns mycket likhet mellan paddelhallar och AI-serverhallar i att nu sker en utbyggnad som nog är för stor. Så det har alltid varit när en ny teknik kommer, när folk ser att man kan tjäna väldigt mycket pengar och framförallt då när det börjar bli skuldfinansierat, då ska man dra öronen åt sig. Sen kommer inte det innebära att alla AI-bolag går dåligt, men jag tror att man måste vara ännu mer noggrann i att välja sitt AI-bolag. Och där har vi faktiskt nu sista veckan gjort lite större förändringar än vanligt. Hela året har vi varit överviktade alla AI-namn och från mars har vi sett att det har varit väldigt bra risk-reward. Nu är risk-reward mycket, mycket sämre om man tittar på värdering och förväntningar i många av namnen. Skulle Nvidia gå svagt nu 1-2 veckor på den här starka rapporten, det är en sån sak som skulle kunna ändra AI-sentimentet väldigt mycket på börsen i alla fall. Några reflektioner kring vad han säger här eller kring hur viktigt det är med just en bra rapport från det här bolaget? Det var ju viktigt, absolut. Det jag tittar på lite, Goldman Sachs har en korg av bolag av icke-lönsamma techbolag och AI-bolag där. De har gått enormt i år, upp 67-68%, men de har ju fått väldigt mycket stryk innan det här. Och hur de reagerar nu är lite intressant, tycker jag då. Och det har alltid funnits en risk där och man blir rädd för att de går för mycket, de här olönsamma. Så lite inne på samma linje här. Men kan det vara så att vi går från en fas där liksom allt som är AI går upp till att man nu faktiskt börjar skilja på vinnare och förlorare i den här marknaden? Är det där vi liksom börjar försöka hitta mönster? Ja, men det är väl rimligt att vi kommer till den fasen, tycker jag. Och det har ju varit, som du säger, det har varit en hype kring allting AI-relaterat. Men nu har man ju börjat bli lite mer kritisk, skulle jag säga. Man tittar mer på liksom, värderingar, vinster, framtidsutsikter och ifrågasätter den uppgång som varit lite. Så att en naturlig följd av det är ju att man kommer börja titta på vilka bolag som är
lönsamma och vilka som är luftslott, man får säga så. Och det är just de här liksom korsfinansieringen. Det var någon som skrev liksom att den amerikanska ekonomin styrs just nu av 7 bolag som skickar pengar fram och tillbaka till varandra. Lite elakt. Men något annat vi noterar, det är de här CDS-erna, det vill säga, kostnaderna eller för att skydda sig mot eventuella fall. Och de fortsätter ju skjuta höjden. Det här är för Oracle som jag tror är det mest skuldsatta av de här bolagen. Man blir rädd för att de inte ska kunna betala. Precis. Och vad innebär det här konkret? Innebär det att det kommer bli lån för dem att låna pengar också? Eller dyrare att låna pengar? Eller vad är det man ska ta med sig när man ser att den här typen av kurvor pekar rakt upp? Ja, jag har inte tittat just på den där så mycket, men det är klart, tittar man på de stora Mag 7-bolagen, då kan de ju låna väldigt billigt. De lånar ju faktiskt, några av dem lånar billigare än staten idag. Och de kan finansiera sig med enorma vinster. Oracle här är ett lite scary case såklart. Och som du säger, den här, man beställer av varandra, man skapar en moat där, är ju det är svårt att analysera. Och därför blir man lite tveksam till det hela liksom. Det blir väl också lite dominoeffekt. Så här, om faller en så kommer ju alla också åka på den i den. Ja, och det är väl lite det som är grejen med Nvidias rapport också. Alltså att om till exempel Nvidia då skulle börja signalera att efterfrågan är svagare därför att köparna av AI-tjänster och chip inte ser den lönsamhet och uppsida i det som man har trott, då är det ju inte bara Nvidia som kommer falla, utan då får vi verkligen se det här. Det var någon som benämnde det en pandemi på börsen. Men då kommer det smitta av sig. Kan man vara cynisk och säga så här att Chang Jensen helt enkelt nu har 0 incitament att berätta om det faktiskt skulle vara så att man såg en minskad efterfrågan? Eller såklart, vi ser saker i siffrorna också, men just att han signalerar det är ingen AI-bubbla och alla de här sakerna. För att då är det ju finansiärer som kommer sluta låna ut till pengarna som de är beroende av ska beställa deras chip. Det kan man ju vara cynisk och tänka, absolut. Sen så tror jag också så här, så bra som det går för hans företag och så som han sitter liksom centralt i hela AI-revolutionen. Så för honom är ju inte det här någon bubbla just nu, utan Nvidia är ju liksom superlönsam. Han har en enorm tillväxt, intäkter och vinster och en orderbok som gör vem som helst grön av avund. Ja. Så att, det är inte så konstigt tycker jag samtidigt att han ser framtiden rätt ljust här och nu. Alltså det enda jag kan känna, och det har ju många känt, det är ju att börsen blir så beroende av ett par bolag, i det här fallet Nvidia, att det blir som hela sentimentet bygger. Vilket gör att man blir lite förblindad av hur det går för börsen. För att de flesta bolag har inte så bra avkastning. De flesta bolag har inte så bra intjäning. Nej, och tittar man bara på bolag som har gått upp så är det ju rätt få. Ja, exakt. Och de flesta har ju gått ner ett år som detta. Så det finns ingen breadth i marknaden. Så nej, absolut är det så. Men det har varit det en längre tid. Ja. Så det är en farlig signal att lämna börsen på också. För då hade man missat väldigt mycket avkastning. Ja, det är klart. Så är det. Jag har funderat mycket på om det är AI-skräck som har gjort att börserna gått ner en hel del sedan tiden. Eller om det är så att vi har omprisat på räntemarknaden att Fed inte ska sänka. Vi får NFP idag, tyckte jag var lite chockerande. Det är ändå torsdag och det var ganska länge sedan det var september. Men det har ju varit en nedstängning. Några reflektioner kring vad det är som har drivit det här sentimentet och vad vi kan förvänta oss av siffrorna idag? Ja, men, jag tror ju dels har det varit fokus kring AI, så det är ju en del. Men det här tror jag också spelar roll. Om man har prisat om Fed från att man var ganska övertygad om att det skulle bli 3 räntesänkningar i år, så förmodligen blir det ingen i december utan den dröjer. Och just när omprisningen sker så brukar det också kunna stöka till det lite på marknaden. Och det har gått snabbt. Ja, men det har gått rätt snabbt och då blir det ju lite turbulent. Sen så tror jag vad gäller NFP:n som kommer senare idag. Jag tror så här, kommer den in ungefär som förväntat, alltså arbetslösheten låg kvar kring 4,3%, inga konstigheter, det skapas lite nya jobb, då är det nog fine. Men skulle siffran avvika kraftigt åt något håll så tror jag att det kan bli som mer fokus på den här siffran. Ja. Men sen får vi ju inga siffror för oktober och novembersiffran kommer ju längre fram. Så att novembersiffran, man har ju skjutit fram den på grund av... Så att det är fortfarande, man liksom letar i blindo lite. Ja, men man letar lite i blindo. Sen finns det ju massa annan statistik. Det finns ju ingen annan arbetsmarknad som det finns så mycket statistik för som den amerikanska. Och det finns massa privat statistik. Den visar ju på en inbromsning. Inte alarmerande, men att det bromsar in. Ja, nej men så är det. Och vi har tittat rätt mycket på det här. Och
en sak som man kan lägga till är att den här jämviktsarbetslösheten, alltså att det skapas arbetslöshet på grund av de här låga siffrorna som kommer in, den har ju gått ner jättemycket, så den är nästan kring noll nu. Man är van vid att det ska vara 100 000 jobb som måste skapas för att arbetslösheten ska hållas i schack, men den är ju i princip borta just nu då tillfället. Så både supply och demand där har ändrats drastiskt den sista tiden. Och apropå tech som vi pratade om och apropå sysselsättning, så Jonas har med sig ett par grafer som visar på hur det ser ut just nu. Och här får du hjälpa oss och förklara vad vi ser och vad vi ska fokusera på. Ja, precis. Det är lite på det vi pratar om här nu. Vi ser ju, det är ju inte... Vi ser utvecklingen då för vinsterna där bland techbolagen, den längst till vänster kontra övriga delar då, och det vet vi att de har gått otroligt starkt där då, earnings per share där. Sen ser vi ju då så att, och det har varit, tittar vi på den grafen till höger där, då ser vi att arbetsmarknaden inom tech har ju faktiskt varit i recession här sedan 2022. Så det har ju inte, det skapar inga nya jobb. Normalt sett så har ju, om vinster ska öka så behöver du anställa fler personer. Så har det alltid varit historiskt sett, men det är inte så längre. Och det här skapar enorma marginaler för bolagen liksom, och produktiviteten ökar då. Så vi har rekordökningar i vinster, men arbetsmarknaden inom tech är ju svag. Men är det här ett bevis för det man har sagt, att AI skapar ökad produktivitet? Så att det här borde rimligtvis också smitta av sig på övriga industrier och sektorer. Och det gör det. Jag tror jag har en bild till där faktiskt där man ser just det. Och det har vi här då, så den långa trenden där där har vi också vinsterna återigen på röd linje där, och sen så har vi har covid där som det kraftiga nedstället, och sen har vi aldrig kommit upp till trend, och ni ser där att gapet ökar jämfört med den här trenden, så det har ju spridit sig i andra industrier också då, så det är ett tydligt bevis på det. Hur länge kan det här pågå i liksom det här nya, aldrig tidigare sambandet? Innan det liksom märks på något sätt, att det borde ju märkas i konjunkturen att folk inte har jobb längre, kan inte konsumera. Jag försöker förstå, jag gör absolut inte det. Det gör det väl lite grann också. Om man ser att det kommer lite svaga siffror från konsumentbolag och att man ser att alltså, konsumenterna håller i plånböckerna, man har det generellt ganska tufft. Och det är ju en konsekvens av det här. Och så ser vi Trump prata om helikopterpengar för att stötta upp konsumenterna när det inte skapas lika mycket nya jobb längre, arbetsmarknaden är inte lika stark. Vilket rimligtvis kan komma att påverka inflationen om man gör det här. Om man gör det så kan det påverka inflationen, och kanske speciellt då med tanke på tullar som vi har också. Man gav ju helikopterpengar under pandemin i 3 omgångar, vilket ju i hög grad skulle jag säga bidrog till inflationschocken som vi hade då. Plus stopp i leveranskedjor och sådär såklart. Spännande tider ändå. Verkligen. Andra reflektioner kring jobbmarknaden eller helikopterpengar från dig, Jonas? Nej, men tittar vi lokalt här i Sverige har det varit så, de lägre inkomstklasserna, de gynnas ju inte ofta av räntesänkningar som vi har sett, men de hjälper till i konsumtionen, och därför har ju konsumtionen varit eftersatt och så. Så jag tror att en sån här momssänkning som man gör nu i Sverige, den gynnar nog mer då lägre inkomstklasserna, och kanske kan få igång ekonomin. Den är nog mer effektiv än att sänka räntan, för delar av dem har inte så mycket, de är inte så beroende av räntan som andra inkomstklasser är. Så jag tror man får större effekt av det här som man gör nu då. Och adressera det till den andra delen av populationen så att säga. Sen apropå räntan så är det också då, för svensk del så, jag menar, Riksbanken har sänkt räntan från 4 till 1,75%. Och vi med alla våra rörliga boräntor känner ju ändå av då att räntorna har börjat komma ner och att det inte kostar lika mycket att låna. Det är inte så billigt som förut. Men i USA så är fortfarande genomsnittlig ränta som man betalar på väg upp, därför att man har så långa bindningstider på sina lån. Och sen är det många som inte flyttar just av det skälet, utan man sitter kvar i sin bostad. Därför att flyttar jag så får jag en så mycket högre ränta när jag tar ett nytt lån på min nya bostad. Så att rörligheten minskar ju, men det är ändå så att gradvis så flyttar delar av populationen, och då kryper ju snittkostnaden för lån upp fortfarande för både företag och för hushåll. Så att penningpolitiken, trots att Fed sänker, är fortfarande på väg, alltså det är fortfarande åtstramande för amerikansk ekonomi. Så då är frågan hur det här ska påverka börserna framöver. Vi har liksom vinster som
alla förväntar sig ska stiga under 2026 och 2027. Ganska rejält. Det tyckte man ju sig inför början av 2025 också att skulle göra. Samtidigt som vi har en arbetsmarknad som wobblar lite grann och vi har en konsument som alla har hoppats på i flera år men som inte riktigt har kommit igång. Mycket av det här tycker jag typ att kanske inte ska komma igång. Eller i och för sig i Sverige kanske, det har liksom finanspolitik och räntor och så vidare. Ja, men här har det börjat synas lite positiva tecken. Men vad gör det? Vad ger det för ingångsvärden när vi ska blicka ut mot 2026 och vad man ska tro om det? För det blir ju liksom å ena sidan jättebra vinster och å andra sidan kanske en konsument som inte minst i USA. Då. Men förutom det du har sagt där redan så är det ju faktum att man sänker räntan under en period när BNP växer. Det är otroligt offensivt att göra det överhuvudtaget. Och det är svårt att gå emot tycker jag. Så vi är långsiktigt positiva till börsutvecklingen. Mycket på grund av det. Sen har man sett nu lite kortsiktigt att man belånar sig lite mer på aktietillgångar och sånt där. Det är ju lite fara. Vi har sett bitcoin komma ner och vi pratar om de här non-profit tech och så här. Men det är på mer kortsiktiga nivåer. Så jag tror man har en bra möjlighet till att vi kommer upp lite här under 2026. Jag tror jag har en graf med här också faktiskt på det. Just det, det är den här med värderingsnivåer tror jag vi har. Ja, exakt. Om vi kan få upp den och titta, där har vi den. Ja, precis. Det försökte göra det lite enkelt här. Men vi ligger någonstans nu då på, detta är S&P och vi ligger väl ungefär på 6700 tror jag idag, ungefär. Vad är det, P19 någonting? Ja, P22, 23 är det faktiskt, någonting sånt där. Och då har vi pratade om det innan här med K-shaped ekonomi och sådär och vi vet att ITA ligger på 30 och har gått uppåt och övriga ligger på 15-16 eller något sånt där. Men tittar vi här då och man lägger till då de estimaten som finns i marknaden idag då. Så om jag är här om ett år igen då och man börjar handla på 27 års vinster då och räntan har kommit ner kanske till 3 eller 3 lite drygt eller någonting, då borde vi ha ungefär samma värdering. Så högst troligt så ligger vi någonstans mellan gul och blå där då som är 22 gånger vinsten eller 24 gånger vinsten. Jag ser lite dåligt men jag tror att det står så där. Va? Mycket talar för det skulle jag säga. Recessionsrisken väldigt låg. Trump kommer stimulera, det finns en viss Trump-putt där. Förmodligen en dovish Fed-chef är inne då också. Så svårt att gå emot den cocktailen. Blir man mer eller mindre positiv, eller så här, om vi säger Sverige kontra globalt, och globalt är ju väldigt, väldigt mycket USA. Var vill man placera sig rent allokeringsmässigt då? Även om det är bra förutsättningar i USA så har vi väl ändå också rätt bra förutsättningar i Sverige just nu. Ja, men jag skulle säga att det ser bra ut för svensk del också. Nu har ju vi väldigt mycket exportindustri på börsen så att vi är beroende av att det går bra i omvärlden också. Men vi kommer från ett år som var lite förlorat år vad gäller vinsttillväxten. Kronan var en motvind och så att vinsttillväxten blev inte vad vi hade hoppats på. Men kollar vi in i nästa år då, som sagt räntesänkningar från Fed som påverkar positivt. Förhoppningsvis mindre motvind från valutan. Och vi ser också för svensk del då, om man pratar liksom mer nordiska och svenska bolag, att det ser ut som att det är lite mer fart i konsumtion. Det är ett tecken på att konjunkturen kommer igång. Så jag skulle ändå vara lite optimistisk för svensk del. Och här är ju inte värderingarna lika ansträngda. Mellanårsval i USA, val i Sverige. Det kommer pratas mycket om. Ja, men och det är ju expansiv finanspolitik på gång både här, jag menar Europa är på gång med stimulanspaket och allting ska ju inte gå till att bygga försvar utan det är mycket annat också. Så ganska positiva båda två låter det som. Jag är positiv, ja, absolut. Är du positiv? Jag är positiv, men jag tänker en del också på dollarn och en starkare krona för att det har också påverkat både exportbolagen i Sverige. Men vinstestimaten har ju varit. Vinstestimaten, men också liksom spararnas portföljer som inte alls hänger med. Vad tror ni om liksom kronan och dollarn framåt? Eller framförallt dollarn som sen leder till kronan. Ja men vi ser väl att kronan kan stärkas något ytterligare mot dollarn. Men att den stora smällen från valutan ligger bakom oss. Och vår syn är ju att det främsta skälet till att kronan har varit den här långa utförslöpan, det är ju att vi har ett kapitalutflöde från Sverige. Det vill säga mycket av de pengar som vi sparar placerar vi utomlands. Dels i vårt privata sparande i globalfonder, men sen också om man tittar på pensionsstiftelser till exempel.
det är också mycket som flödar ut. Och stora exportbolag som tjänar pengar och inte nödvändigtvis tar hem det utan har pengar kvar utomlands också. Så att det gör att det finns ett långsiktigt säljtryck på kronan. Och nu ser vi ju igen att visst, i våras så tryckte vi in pengar väldigt så här, nu ska vi tillbaka till Sverige och gud vad så får man inte göra som Trump gör. Men nu går ju pengarna igen till USA och global. Och fortsätter vinsttillväxten vara högre där och det går bra för techbolagen, då kommer det fortsätta gå pengar dit. Ja, och jag tror också det att jag tror den stora dollarförsvagningen är redan bakom oss faktiskt. Så vi börjar bli lite contrarian där igen då. Att kanske, och att kanske räntorna inte sänks lika mycket i USA så vi fortfarande har rätt stor differens där mellan europeiska räntor och amerikanska. Möjligen då så kommer USA ha lite högre än vad man har trott från början och Europa kanske behöver sänka någon gång till. Så det talar ju för dollarn då i så fall där lite. Men ingen jättestark syn, men lite översåld tror jag dollarn är på kort sikt i alla fall. Intressant. Den här 15% smällen man fick i år tror jag inte man får. Nej. Står i alla fall. Nej, det får du nästan. Glädjande. Ja, Men det det tror har jag. varit billigare att åka utomlands i alla fall och konsumera. Ja, så är det. Så är det. Jag tycker vi har lite lättare att vara optimister när Gabriel befinner sig på annan ort. Han har en förmåga att dra ner börsstämningen lite grann. Säger jag som en gammal... Du är inte så positiv heller igen. Nej, jag tror alltid på jordens undergång. Ja, men det händer inte idag. Stort tack för att ni kom hit och stort tack Jesper för att du existerar och bringar glädje till studion. Och tack för att ni tittar. Vi är tillbaka 11:45 imorgon. Då sitter jag och Jesper här igen med nya gäster. Det gör vi. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.